Du frågar var nummer 13 är, vår kära gamla gård. Den ligger in i gatan här där nummer 13 står. Och du kan se så stor den är, så långt kvarteret når. Sen finns det många fler i andra städer på vår jord. Kilometervis och gator, det som fattig folket bor. Men du finner nummer 13 främst i städers öst och nord. Det sägs att talet 13 är ett ont och olyckstal. Och gamle dal på fjärde säger hälsan är så skral. Och högra lungan halv för att han bor på ett sådant tal. Och när han går till sängs så drar han på en vinterrock. Och ligger och förbannar husets ruttna murstensstock. Men allt är bara prat. Och talet 13 är ju skrock. För när han kom till åldringshemmet här för liden vår, så blev han sjuk och längtan hem tillbaka till sin gård. Han rymde från sitt fängelse fast han är 80 år. Naturligtvis går någon åt stad och dör någon gång ibland. För vi saknar mat och sol och luft här, som bekant. Sånt händer ju på andra gårdar, också intressant. Nummer 13 är vår egen gård. Vi älskar varje sten. Så skön den är om kvällen, när den stiger ljus och ren. Fram i mörkret med de många långa fönsterraders sken. Då lever denna gården, då blir den festlig som ett slott. När det tändes ljus i köken och det lyser varmt och gott. Nog blir man lite upprymd när en arbetsdag har gått. Och är det fredagskväll, då kommer Karlsson kanske full. Då har han slagit runt för nästan hela veckans skull. Han lossar koks och kol och tjänar bra för köldens skull. Ja, Karlsson har en massa barn och världen är så trist. Och satan borde tagit den som kom till världen sist. Så tunn och blek och liten som en tändsticka, ja visst. Men världen den var riktigt bra den gång man var till sjöss. I varje hamn ett flickebarn och därefter adjöss. Då levde inte Karlsson av att lossa skit förstås. Karlsson tar sin trogna vän en sprucken violin och spelar upp en sail och sång om flickor och om vin. Och hör ej längre barnaskrik och tjut och kärringgrin. Han glömmer fröken Olsson som bor en trappa ned, som alltid för sånt jävla liv när någon är lite sned. En frikyrklig och templare, sur och vrång och led. Han minns nu bara allt han såg för 100 years ago. Det vida hav som blånade mot vida himlen blå. Var gyllene dag, var månskensnatt, tills alla dygn blev grå. När Karlsson spelat färdigt, då gråter han en skvätt. Så fröken Olsson till och med blir tvingad till reträtt. Någon gång ser också hon sitt liv i blått och violett. Men annars bryr sig gården ej om Karlssons violin. Så många kan ju klinka på gitarr och mandolin och dra en dragspelsvals till en sup hemkött brännevis. I stekpannorna fräses fullt med fläsk och små makrill. Och svultna unga skriker och ekot blandas till. En symfoni, en härlig fredagskväll, jag kallat vad du vill. Långt in på natten ljuder nummer 13 egen sång. Den är så hög och munter, men den har en underton. En rädsla för en morgondag som redan är på språng. Så släckes fönsterraderna och sömnen smyger in. De barska, bittra, trötta
lätta tankar fångas in. Och genom gatumörkret susar nattens tunga vind. Men det viskar i porten och det knakar i en trapp. Nå, då är det vackra Olga som ska tjäna sig en lapp. För fabrikens veckolön, den är väl oftast rätt så knapp. Över böcker manar drömmen fram igen, som skrevs i kloka skrifter för mycket länge sedan. Denna dröm som natten avlar, men som dagen slår ihjäl, om Atlantis, utopia, om en bättre arvedel än ett liv där du ej äger ens ditt hjärta och din själ. Och det rasar i de unga bittra hjärtan, se och lär att du klart och snålt och kallt igenom drömmens gyllene svär ser vägen till ett land där nummer 13 icke är.